Tack. Nästa talare är Pavel Gamov från Sverigedemokraterna. Varsågod. Herr talman, knappt hade Europeiska rådet hunnit avslutas innan en ny terrorattack skedde i Europa. Den här gången i vårt sydliga grannland Danmark. Gärningsmannen var känd av den danska säkerhetspolisen sedan tidigare. Och kriminalvården hade även uppmärksammat att han visat extremistiska tendenser. Ändå var han uppenbarligen inte under tillräckligt stor bevakning för att terrordåd skulle kunna undvikas. Min fråga till statsministern är följande. Kommer regeringen nu att vidta åtgärder för att se till att säkerhetspolisen i Sverige ges utökade resurser att bedriva exempelvis signalspaning på nätet? För att på så vis kunna upptäcka radikaliserade redan innan de begår ett terrorbrott, antingen här eller innan de lämnar Sverige för att ansluta sig till terrorsekter utomlands. Utgångspunkten här måste givetvis vara att hemvändande terrorister ska förlora sitt medborgarskap och utvisas från riket. Men om så inte sker, anser då inte statsministern också att det är billigare och säkrare att låta personer i riskzonen lagföras och stanna inom kriminalvårdens försorg under en längre tid istället för att det läggs ner mer resurser på att övervaka dessa personer senare? För oss Sverigedemokrater så är det av högsta prioritet att garantera våra svenska medborgares säkerhet och skydda dem från liknande terrorbrott här i Sverige. Skydda dem från terrorbrott som vi har sett nu både i Frankrike och i Danmark. Men då krävs det faktiskt mer konkreta och mer repressiva åtgärder. Inte fler bridgeklubbar som statsministern här talade om nyss. Och de här åtgärderna de krävs idag, inte imorgon. Vår egen kriminalpolischef, rikspolischef Dan Eliasson har nyligen talat om att marginalerna är väldigt knappa och att det saknas resurser. Därför vore det väldigt intressant att höra vad statsministern tänker vidta för konkreta åtgärder. Statsministern, varsågod. Tack, herr talman. Ja, först när det gäller resurser så är det precis som sades, det kom ju upp igår. Och då kan jag säga att det har regeringen inte hunnit bereda. Vi kommer att se över det resursbehov som finns. Det kan handla om omfördelning av resurser, om omstyrning av resurser. Det kan handla om mer resurser, men det måste regeringen självfallet få återkomma till när vi ska göra det. Vi har hela tiden den kontakten med myndigheterna så att det ska finnas ett skydd som behövs för de personer och andra skyddsobjekt som behövs. Så det sker här och nu. Däremot är det viktigt att ha båda perspektiven, att det är både de repressiva och de polisiära åtgärderna. Men att underskatta civilsamhällets betydelse i detta, det är ett grovt misstag enligt min uppfattning. Det är på sikt det som kommer att göra skillnaden om vi som individer står upp för demokratin eller om vi inte gör det. Jag menar att där måste hela civilsamhället engageras och då kan man göra sig lustig över olika organisationer. Men för mig är det här allvar. Vi måste se till att få med hela samhället, hela civilsamhället. Därutöver så är det så att vi ska vidta de skarpa åtgärderna, ja, och gör det här och nu, ser över dem här och nu. En fråga som har varit diskuterad länge, det är ju signalspaning. Det är bara den att den innehåller också sina problem. Och det är utav rent rättssäkerhetspolitiska aspekter. Om man använder signalspaning så är det idag inte okej att använda det i en bevisföring i ett åtal i en domstol. Därför att vi har en grundläggande regel i Sverige att allt som du anförs, som anförs emot dig ska du kunna se var det kommer ifrån och du ska kunna använda det för din egen del. Och det kan man inte om man har haft en egen signalspaning. Detta är inte besked att vi inte ser över frågan. Vi gör det. Vad jag försöker understryka det är att det finns problem, speciella problem behäftade med det och det måste utredas noggrant. Tack. Pavel Gamov, varsågod. Tack, herr talman, och tack statsministern. Självklart är det så att vi behöver andra åtgärder, även förebyggande åtgärder. Men från Sverigedemokraternas sida så menar vi att regeringen lägger alldeles för mycket vikt vid de här förebyggande åtgärderna. Vi hörde talas här om interreligiös dialog. Vi hörde talas om en kampanj Vägra hata. Vi har tidigare hört Mona Sahlin, som är utsedd av regeringen att ta hand om de här frågorna, tala sig varm om jobb och gratis terapi till de här islamisterna som spränger människor i bitar och som skjuter ihjäl dem i huvudet. För mig är det en skam att vi inte kan tala om de mer konkreta och repressiva åtgärderna som behövs i detta mycket akuta läge.
I vårt sydliga grannland Danmark hände detta här om veckan. När kommer det att hända i Sverige igen? Vi har redan haft en incident på Drottninggatan. När kommer det att hända och när kommer svenska liv gå till spillo? Jag tycker faktiskt att regeringen inte tar den här frågan på allvar. Jag emotser de kommande lagstiftningsförslagen på området. Tack. Tack. Statsministern, varsågod. Tack, herr talman. Då ska jag påminna Pavel Gamov att återigen, det finns två perspektiv i detta. Det ena är det förebyggande. Det är viktigt. Vi kommer stå upp för det. Därför att det är det som på sikt kommer göra skillnad. På kort sikt så är det de mer repressiva och polisiära åtgärderna som gäller. Det är därför vi ser över PNR-möjligheterna. Det är därför vi ser över de brister som finns i passkontroll. Det är därför vi ser över möjligheterna att begränsa finansiering av terrororganisationer och terroraktiviteter. Det är därför vi ser över hur vi ska begränsa möjligheten att resa till dessa konflikter. Vi har en mängd sådana förslag som håller på att beredas. Just av det skälet att man måste ha båda perspektiven i huvudet när vi diskuterar det här. För det är det som kommer att göra skillnad, inte bara den ena. Tack.